Jag mötte den här sexåriga pojken med den svartaste själ och mörkaste ögon jag någonsin sett. Som om den här pojken skapade för något ont. Med mörker. Utan det minsta ljus. Folk säger att han fortfarande är mänsklig. Eller en person. Men jag vet att han är ondskan i sin renaste form. Som en mörk demon i natten som har släppts till liv. Och svår att få släckt. Som brinnande lågor. Som brinner i mörkret. Men den minsta gnista av ljus. Som hösten. När den är som kallast och mörkast. Ett tecken. Som jag vet att det är bara lugnet före stormen. När Halloween kommer igen. Och han uppenbarar sig igen. Thank you.
Han är borta! Michael! Thank you.
Tack och förlor. Michael tog henne till sist. Precis som alla andra. Men hon klarade sig ganska länge i alla fall. Michael tog henne när hon nyligen hade fött sin barn. Michael, vad är det för fel på dig? Ett barn med de svartaste ögonen och mörkaste skär jag någonsin sett. Den jävling själv. Ser ingen då, dummen. Ja. Hans syster. Thank you.
börja titta igenom pappren. Jag får sår. Ja, det finns en del arbete med det som ni ser. Ja, ja. Börja undersöka lite. Stackars Jamie Lloyd. Så ung. Det är som att lägga ett pussel. Men ni känner ju Michael Myers bättre än någon annan. Ni är ju hans psykolog, så ni kanske är bättre på att pussla ihop det där än vad vi är här på station. Ja, det är att arbeta med där. Det finns säkert mer om man börjar gräva efter. Det var så sant. Vi har hittat lite nya uppgifter om den här Joey Granlund som nyligen var aktuell i Myers-fallet. Jag tror ni skulle vara intresserade av att ta en liten närmare titt på det här. Vi hittade en lapp, Dr. Loomis, från Joey Granlund. Lägenhet. Det står fest hos Tony. 18:30. Det säger oss inte så mycket här på station, men jag hade tänkt att ni kanske kunde klura ut någonting. Fest hos Tony. Det är inte så mycket att gå på, men det kanske finns någonting i det. Det kan vara en ledtråd. Tony. Var har jag hört det namnet förut? Låter bekant. Svårt att säga det. Det är massa telefonnummer också antecknade och adresser och... Fest hos Tony. Tony som i Tony Myers. Ett av Michael Myers tidigare offer. Det kan vara han. Så. Ja, det är där jag hört namnet från. Ja, Tony Myers. Michael Myers bror. Ja, det fallet har jag också haft... klaveret i, så att säga, men... Om det här är Joeys kom ihåg lapp, kan det betyda att Tony och Joey kände varandra? Som vänner? Kan... Det var en förklaring till varför Michael dödade honom. För att han kände Tony. Kan vara. Ja, men det är möjligt att det kan vara anledningen till varför Michael mördade Joey. På tal om det. Jag hittade Michael Myers mask vid Haddonfield-hallen. Efter att ni hade skjutit honom. Konstapeln, ni kommer inte att gilla det här. Michael Myers är lös igen! Hans mask. Men han kanske tog av sig den innan han dog som en dödsreaktion eller någonting. Jo, det är sant, konstapeln. Jag hittade hans mask på golvet. Och jag såg platsen
när han föll ner efter att ni skjutit honom. Den var tom. Och jag såg inget spår efter Majas heller. Han har rest sig igen. Hur är det möjligt? Du såg ju hur vi sköt ner honom. Vi var ju två poliser. Såg ju hur hårt det tog åt honom med skotten. Och hur är det möjligt? Och du kollade platsen och det var ingen död. Den var tom. Förbannat tom. Hur är det möjligt? Hur kan han bara försvinna? Vi sköt ju ner honom. Rakt i hjärtat och allt. På alla andra ställen som man kan komma åt. Hur är det möjligt? Han har rymt. Varför vill kraften att han kommer till liv? Jag måste väl ringa runt då. Ja, ring runt, konstapeln. Någon har kanske sett ondskan gå lös. Jag måste ta en ny på frisk luft.
Thank you.
på mig. Vad var resultaten, konstapeln? Nej, ingen har sett någonting. Och jag har ringt runt i Voigtby, Illinois, Russellville, Illinois, Haddonfield, Petalux, Illinois. Ingen tycks ha sett någonting av honom. Eller helst hört talas om det. Nästan spårlöst. Är ni säker på att han är borta? Märkligt. Jag vet att han är där ute någonstans. Ingen har sett någonting. Jag måste vara blinda. Det lustigt hur folket tittar bort när ondskan går lös. Gå miste om en hel del. Ja, det är märkligt. Thank you.
Nice.
paketet. Ja, det ser bra ut. Ja, det är bra. Thank you.
Oh, visst ja. Jag glömde klockan. Jag kanske skulle gå och ta en drink till baren och se om jag är tillbaka för att fortsätta med arbetet. Ja, jag tror jag ska göra det. Vad vill du med? Vem är du? Eftermiddag. Mitt namn är Kim Åkesson, reporter. Glad Halloween. Jag står nu här inne i Haddonfields polisstation. Bredvid mig har jag Dr. Samuel Loomis, även känd som Michael Myers psykolog. Nu till Halloween. Måste vi utreda. Är det sant att Michael Myers faktiskt är på rymmen igen och fortsätter sin blodiga Halloween-massaker på Halloween? Jag har nu Dr. Loomis bredvid mig som ska säga några ord om Michael Myers. Är det sant? Är han på fri fot igen och döda folk på Halloween? Borde vi bli oroliga? Vad har du att säga om fallet och Michael Myers, Dr. Loomis? Han är på fri fot! Varna Haddonfield! Varna andra områden runt omkring! Varna Haddonfield! Han är på fri fot! Hon ska ha rymt igen! Ja, ni hör själva. Det verkar som att Michael Myers är lös där ute. Nu till Halloween uppmanar vi er. Håll er inomhus! Blockera dörrarna.
Stäng fönstren om ni måste och var på er vakt. Han är där ute. The Boogeyman är lös. Och glad Halloween. Missa oss inte om en timme när vi är tillbaka med vår Halloween-special. Där vi har en större intervju med Dr. Loomis som berättar bakgrunden om den ökände Michael Myers. Hej då så länge. Här från TV5-nyheterna på Halloween-specialen. Okej, vi bryter där. Bra jobbat, Dr. Loomis. Bra jobbat. Säker på att det är nödvändigt. Jag vet inte så bra att skrämma upp tittarna i onödan. Alltså, vi vet att han är där ute och de ska bli varnade, men jag vet inte precis göra någon spökeshora av det. Kanske det, men det är lite som att se en skräckfilm på Halloween. Se dig sitta här och berätta en skräckhistoria eller två, Michael och Maja. Vi filmade, ge höga tittarsiffror, öka min karriär. Alla blir glada och nöjda. Och chefen på kontoret kommer att ge mig en bonus. Och höga tittarsiffror, det är bra, höga tittarsiffror. Jag är tillbaka om en kvart för nästa intervju. Jag tror vi ska filma den vid fängelset. Bra bakgrund. Ja, höga tittarsiffror. Det blir bra, Dr. Loomis. Du var bra. Ja. Bra jobbat. Höga tittarsiffror är bra. Om en kvart så sänder vi höga tittarsiffror. Följde väl av sig själv. Vem är ni? We'll be right back.
mål. Glad Halloween. Vem är du? Ska du också ha? Ska du bara så där eller? Nej, vänta! Thank you.
Hallå, det är sheriffen här. Va? Det menar du inte. Är han här? Dr. Loomis, de har hittat den här vården, Kim, död. Margot måste ha fått honom. Och kameramannen också tydligen. Okej, jag förstår. En hel massa saker där ute. Okej, han har redan tydligen med ett antal folk här. Hittills en hel del av personalen. Och så en fånge i fängelse har de hittat dödad. Okej, jag förstår. Ja, hej då. Okej, utryckning, fort. Gör vad du kan. Försök hindra honom. Ja, sheriffen, uppfattat. Okej, försök peppra honom. Åh nej! Han är här! Slå larm! Ni är under arrest, Michael! Upp med händerna! Shit! För att vara säker. Nej! Michael! Måste finnas en telefon här någonstans. Måste ringa efter förstärkning. Och hjälp! Och utmaning!